Jag heter Tina igen och kommer från Miljöpartiet. Sitter i kulturutskottet för Miljöpartiet. Besöker du museum ofta idag? Ja, ganska ofta. Ganska oplanerat faktiskt också. Det blir liksom när jag får en stund över eller sådär. Jag är någonstans på någon resa eller så. Så besöker jag museum. Vad är det som får dig att vilja gå tillbaka? Alltså gå dit på ett museum överhuvudtaget? Jag är ju en person som har svårt och koppla av, höll jag på att säga. Nej, men jag tycker det är väldigt spännande att få möjlighet att lära mig nya saker hela tiden. Förstå saker och få en liten ny inblick i någonting. Och då kan det ofta hända när man är i sådana miljöer som museum, där man plötsligt lär sig en liten ny sak genom att läsa någonstans eller titta på någonting eller uppleva någonting. Vilka föremål tycker du man ska bevara i framtiden på ett museum? Ingen aning, höll jag på att säga. Jag tror inte att jag ska avgöra det, vilka föremål man ska bevara. Det har jag inte kompetens till. Tycker du museum ska vara gratis i framtiden? Ja, det tycker jag ju. Jag tycker att det ska vara det. Jag kan säga det att det är en fråga som vi i Miljöpartiet tycker och vi har varit med och drivit den. Men så handlar det om rent budget, alltså hur mycket pengar man tillskjuter i sin budget. Och där har vi inte riktigt lyckats med det. Och därför så kan jag inte säga att det ska ske omedelbart, men det är någonting som vi tycker är viktigt. Finns någon utställning du saknar som du skulle vilja se i framtiden på ett museum? En utställning som jag saknar, eller som jag, det handlar om det här att... Om du har haft ett funktionshinder i ditt liv och så. Det finns väldigt lite sånt att ha levt med ett funktionshinder. Att ha museum som liksom speglar det i livet. Det finns väldigt lite runt det. Och det är ju ett område som kan vara svårt, men det är ju också viktigt ändå, tycker jag, hur utvecklingen har skett och sådär. Det är ett område som jag vet att jag har lyft. Sen finns det säkert fler, men det är det jag kommer på just nu. Hur skulle du vilja att museum såg ut om 10-20 år sådär? Ja, jag tycker museer är så spännande och intressanta därför att de är på något sätt både kunskap, de är en brygga mellan historien och dåtiden. De är också en bro till framtiden på något sätt. Det finns liksom väldigt mycket historiskt och ja, kunskaper om hur det har varit mycket. Men det är också ett experimenterande på mycket museer och det är liksom en lite grann en glaskula in i framtiden, vad kommer att hända, och det är en arena för mycket av kunskap egentligen, tycker jag, och det tycker jag det ska vara också. Men jag tycker det är viktigt att man får in så många perspektiv som möjligt. Jag kan tänka mig att som ung att man kanske inte alltid känner att man är jättebekväm när man går in på ett museum första gången, att det kan finnas liksom vad finns för mig här då. Så det är väl viktigt. Hur vill ert parti förändra museerna i framtiden? Ja, vi har inte tagit fram någon speciell museipolitik, det har vi inte gjort. Men vi har ju politik som handlar om kultur generellt. Och där är ju väldigt mycket av det här hur man skapar möjligheter för människor att ta del av kulturen i samhället. Hur man får till sig olika sätt att lära sig saker, där museerna kan vara en del. Och även det här experimenterandet och framtiden och så. Jag tror att vi har haft några saker med i våran... Ja, vi har ju haft de museet utställningsersättningar och sånt som berör museer. Vi driver de frågorna om medverkande och utställningsersättningar. Att de ska bara följa de reglerna som är och så. Så att... Jag tycker det var en bra fråga, men jag känner att jag kan inte riktigt svara jättelångsiktigt. Men jag tycker att lite av det jag har sagt innan som handlar om liksom att man har en bro till framtiden också i museerna. Det känns väldigt spännande. Tycker du personligen det är viktigt med museum och kultur? Ja, tycker det. Tack så jättemycket. Tack.